Sista uppgift i den, det här avsnittet. En cirkulär bild har orient 43 kvadratcentimeter. Hur stor är omkretsen? Svaret är centimeter med en decimal större. Och vi skulle ha ledning, cirkelns area och cirkelns omkrets. Mm. Det är den som vi ska använda. Okej, okay. Så orient är pi, och det betyder r upphöjt till 2. Är lika med orient är det. Så pi multiplicerar med r upphöjt till 2 är lika med 43. Så om vi behöver radien, då måste vi bli av med pi först. Pi. Så har vi r upphöjt till 2 är lika med 43 genom pi. Sen tar vi roten ur av den. Så har vi r är lika med roten ur 43 genom pi. Okej, se till att inte avrunda medan du räknar. Du ska bara avrunda när det sista. Okej, så omkretsen är lika med 2 multiplicerat med pi multiplicerat med radien. Så vi sätter in den 2 multiplicerat med pi multiplicerat med radien är roten ur 43 genom pi. Och då ungefär säger vi. Okej, så gör vi ungefär här nu då. Ungefär. Så. Sen tar jag fram min räknare en gång till. Så har vi 43. Dividerar med pi. Är lika med. Så har vi den nu. Tar vi roten ur. Multiplicerar med pi igen. Är lika med. Och sen multiplicerar med 2. Är lika med. Så har vi ungefär 23,2. Så jag gjorde rätt. 23,2 centimeter.